Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag ska visa den mest opiade kombon som nog någonsin har funnits i Fortnite. Den är så OP och när ni ser denna videon så vet jag inte ens om det har blivit nerfat eller det har blivit borttaget. Jag hann i alla fall testa detta när det var alltså helt sjukt att den har funnits så länge. Ni ska väl se vad det är för något, eller ja. Det är ju Venom och Shockwave Launcher tillsammans. Ni ska få se plays som man kan göra som är helt sjuka. Kommentera vad ni tycker om de här itemsarna. Är de för bra för att vara i spelet? Kommentera det. Och tumme upp videon om ni gillar det jag gör. Subscriba, använd supporta Creator Code Kebab. Stoppar vi in i videon. Ha det fett, vi ses. Hej. Ni vet hur många videos jag har spelat in när jag har sagt eller blivit arg över att jag dör av Venom. Alltså jag har gjort hur många gånger som helst så dör Venom. Nu tänker jag visa hur det är att köra med Venom och Grenade Launcher. För den kombon är sjuk. Oj, denna skin kommer vara helt kaos dålig. Har ni testat att köra kombon Venom eller Carnage och Shockwave Launcher? Och jag är så trött på att göra mina challenge-videos och sånt. För att jag möter bara sådana som kör den. Så nu tänkte jag för en gångs skull vara den som använder det. Alltså man behöver inte ens vara bra på Fortnite för att klara detta. Okej? Okay? Men frågan är hur man hittar Venom lättast. Är det lättast att bara cirkulera i luften och vänta på att den droppas? De som har de här med Venom, Mythic och Shockwave Launcher, de vinner alltid gamesen. 100%igt. Hur många av er tror att Venom och det kommer att försvinna nästa patch? Ni vet ju själv hur mycket jag har klagat på det. Var är de då? Där. Nej, vänta, vi tar den istället va? Den tar vi, den är närmast. Nu ska ni se, OP-aste kombon ever. Det är 100% i win. Mark my words. 100% i win kommer här. Vågar ni slå vad? Tror ni att jag vinner detta gamet? 100%igt. Någon som vågar tro. Äntligen är det jag som ska få använda detta. Var är den då? Där. Venom är, eller Carnage. Det här är den bästa. Så, där har vi första. Så var det med det? Fan med. Okej, okay, man kanske ska ner och loota först. Okej? Okay? Är ni redo nu för slakt? Planen är ner, loota och sen gå för Venom. Inte tvärtom, för då har jag ingenting. Jag måste visa det bästa kombon ever innan den försvinner. För denna kommer att försvinna. Denna kombon kommer 100% försvinna eller bli nerfad. Eller det kan väl alla vara överens om. Där är han ju till och med. Ha? Venom himself. Jaha, han flög ner genom taket. Woohoo! Let's go. Jag har en känsla av att jag inte kommer hitta den nu. Den här Venom och Mythic-grejen. Eller? Det har ju inte börjat helt fantastiskt bra. Och ni fick välja en dialekt ni skulle haft livet ut. Skulle ni valt göteborgska eller skånska? Så antingen skulle ni sagt så här. Är det bra eller? Eller så har ni sagt. Är det bra eller? Eller man har ju hellre skånska. Och hade ni varit norrländska så hade det låtit så här. Är det bra eller? Är det bra? Är det bra eller? Jo, men det är bra här. Oj, lite voice crack. Kolla, jag kan inte ens imitera norrlänningar utan att få voice crack. Nej, nu behöver vi dra. Var fan är Venom då? Där! Okej, okay. Nu ska jag lägga benen på ryggen och dra. Men vem använder det skinnet 2021, ha? Letar du fortfarande efter Midas eller? Så ute är det där skinnet. Fy fan vad nice att säga att ett skin är ute, eller? Nu ska vi se här, nu ska vi lägga fullt fokus på nu ska jag visa den mest OP-aste kombon som någonsin har funnits i Fortnite. Mer OP än robotarna som även kallades för Mex som var i season 10 kanske. Mexen var här, eller kommer någon ihåg vilken säsong Mexen fanns? Alltså Mex, det är ju robotar då. Det enda jag behöver är lite shield och lite jävla mamma. Så, nu ska vi kolla här när den kommer. Den kommer om 15 sekunder om kvart. Där har vi en. Den pleb, den alltså pallar, varför ska du skjuta på mig ens, ha? Även om du skulle spränga min bil hade det varit 100 mil ifrån dig. Nu ska de komma här, där har vi en, nice. Vem tar jag helst, Carnage eller Venom? Tog någon den eller? Nej, någon tog den, fan med, någon tog Venom. Vi får gå för Carnage. Ja, rip. Ta någon Carnage nu så är det kört, för då har jag ingenting. Jag har inga mats, jag har inga shields, jag har ingen shotgun, jag har ingenting. Allt jag vill ha är Carnage. Och här har folk varit. Där tog någon Carnage. Så, där är kört. Ah, fan med. Här har vi en.
Ja, så. Första killen. Nice. Fan med noll shield. Där är kört. Där är Venom. Okej, jag går för honom. Han one-shotar mig med den Venom-kraften. Det är det som är det sorgliga. Nu kommer det vara how to get one-shot. Då lever den killen alltså. Jag tror Mats. Jag är död. Är det Venom där uppe? Nej, det är det jävla inte. Jag kommer inte hitta Venom. Kolla, folk går redan liksom runt med grenade launcher och hela paketet. De har en Big Mac medan jag har en cheeseburgare utan ost. Jag för en gångs skull vill ha Venom. Där har vi Venom. Okej, kolla nu här. Jag får fortfarande ingen shield, men det är skitsamma. Kan jag ta någon med Carnage eller Venom utan shield? Är det ens möjligt? Är det fysiskt bevisat? Ja. Han har 0 HP. Han har 0 HP. Men alltså, vad är detta för svets? Kom igen! Jag försöker ha lite kul här. Lite kul försöker jag ha. Ja, precis. Ja, ni ser ju. Ni ser ju. Nu kommer han döda mig om en sekund. Ja då, där har vi Carnage. Så ja, Britt-Marie. Kör för fan. Nu kommer jag dö dock, om han är uppe. Fan med. Vad är det han tar för något? Vad är det som låter? Vad fan var det för något? Vad var det som lät så? Så det enda jag behöver nu, det är en shockwave launcher. Och jag har inte haft shield för hela matchen, men det är en annan femma. Jag har inte mats. Jag har inte haft mats på hela matchen. Fattar ni hur dåligt det är? Att inte haft shield på en hel match. Okej. Allt som är uppe med denna spelen är att man är snabb. Ni ser, jag är mycket snabbare än vanligt. Jag kan inte ta någon fall damage för jag har alltid 100% i redeploy. Jag kan grappla igenom alla väggar på skitlångt meters avstånd. Och jag tar 60 i damage när jag grapplar. Och ser den är typ 7 sekunder. Så att denna Carnage-attacken är så himla OP. Men den kan bli ännu mer OP. Där man hittar Shockwave Launcher. Och Shockwave Launcher droppas ju hela tiden nu. Bara det att jag inte hunnit loota detta gamet. Jag har ju bara gått efter Carnage-grejen. Och har man de två grejerna då, så kan man typ döda alla på fall damage. Det är det jag ska visa nu. Det är så OP. Ni ser ju själva. Alltså ni kan ju fatta hur OP det är. Genom att jag bara berättar. Där ser ni. Denna är så OP som man buggar fast dem så här. Så. Så OP är denna spellen. Fattar ni hur OP denna är? De liksom laggar fast. Nej, jag finner inga ord. Vem är det som skjuter här inifrån? Är det någon som sitter där inne och campar eller? Kolla! Han dog där alltså, den jäken. Det fattar ju inte jag. Vad är det meningen? Eller, den är lite väl uppe. Oh. Ser folk denna nu så att de kan gå och ta den? Ja, din jävel. Du ger fan i min sån här. Jag fattar ingenting. Var kom den bilen ifrån? Nej, vi drar en flopper i Palantens. Vad hände med den bilen? Ja, där var han. Så, fall damage. Men hur dör han inte? Där dog han. Ni ser. OP. Där har vi den. Så, nu har jag den ultimata kombon. Och redo nu här allihopa. Det är nu det OP-snacket börjar. Det är nu det börjar bli hett här. Nej, för fan, en kråka där uppe. Den gick runt och letade efter 3 timmar. Är ni med? Aj, fy fan vad otur. Okej, lägg av. Lägg ägg! Där har vi en, kolla nu här. Alltså den här spelen är ju asnabb. Är ni med? Där har vi en. Men det är inte det jag vill göra. Fan, han har ju också Venom. Det är det som är det läskiga. Ja, precis. Där dog du, din jäkel. Vilken är bäst? Venom eller Carnage? Alltså, Venom är väl bättre så. Eller? Är inte Venom-spelen bättre? Nu ska ni få se vad jag menar. Är ni redo? Kolla nu.
så och så dör han av fall. Ni ser hur uppe det är. Där visade det. Där visade det äntligen det. Fattar ni hur uppe detta är? Det krävs ingen skill. Det är 100% win. Det här kommer nerfas när som helst. Det är helt sinnessjukt att detta har kunnat vara i gamet så länge. Jag fattar inte hur Venom plus Shockwave Launcher har funnits så länge. Vi kan köra en till här borta bara för att. Tre kvar. Nej, missa. Nej! Eller ja! Men nej! Nej! Jag säger det. Har man Venom eller Carnage så vinner man. Eller och Shockwave Launcher. Jag behöver fan testa det igen. Jag har bara testat det en gång. Där har vi den, ja. Nice. Där ser ni hur lätt den är att droppa. Så här är den egentligen hela tiden. Den droppas överallt. Hela tiden. Nu är det bara Venom kvar. Oh, det är asnära. Det är skitnära. Kolla nu, jag kommer få det igen. Jag kommer få det. Jag har den OP-aste kombon redan nu. Redan nu har jag den. Så, jag har vunnit. Jag har vunnit gamet. Jag kallade allihopa. Är det någon annan som kallade? Jag ska bara pusha på nu och visa hur OP detta är. Det finns inte att jag förlorar detta. Det finns inte på världskartan. Det är 100% win. Jag är ledsen av att säga det. Här uppe har vi folk. Kolla nu här. 3 seconds later. KFC Kebab has died. Died. Det finns inte på världskartan. Jag kommer inte dö. Jag kan inte dö på detta. Oh my god, jag dog nästan. Jag dog nästan. Jag dog med en bot-jävel. Alltså, varför är en bot på mig? Varför är en bot på mig för? Ha? Varför ska en bot förstöra mitt game? Alltså, det var så nära. Han har 5 HP, alltså. På riktigt, Sloan-botten är ju helt sinnessjuk. Där har vi en. Alla dör av den här jäkla Sloan. Nej, jag kommer börja brinna om jag går dit där. Ja, nu får jag gå och hämta medkit istället. Det finns inte att jag förlorar detta. Japp, det var det. Alltså fy fan. Vad är de där Venom-grejerna nu? Ja, de är på samma ställe. Där borta. Nu ska jag ta en studsmatta som går ditåt. Vad hittar man där då? Fan med. Fan med, nu går jag för lama istället för det jag egentligen skulle gå för. Nej, nu har någon snutt dem. Nej, en är kvar. Jag behöver ha denna nu. Fan, ska jag verkligen slänga mina chili splashes för den? Eller ska jag slänga min AR? Det kan vara bättre att slänga AR. Så. Nu kör vi. Nu ska jag visa mest uppiga kombon igen. Tror ni jag dör nu direkt? Alltså helt ärligt nu. Kommer jag dö dir? Rakt i facet. Jag såg nu uppe i kombon. Det såg det va? Han dog fall damage. Ja, det är så nära. Det är så jävla nära. Han har ju hela fadde rullan på sig där uppe. Nu har jag ingen charge. Nej! Nej, det gick inte att göra det på han. Han hade ju en egen sån grenade launcher. Nu har jag hela Animal Planet på mig. Lägg av. Kom igen, jag försöker bara visa en OP-kombo. Alltså finns det någon mer... Oh, jävlar! Nu ska ni få se OP-kombon. Är ni med? Nej, han gjorde likadant. Fan med. Nej, det är så nära. Och så där är han, ja. Nu är vi ovanför vattnet. Det går inte. Alltså alla har denna. Alla har Shockwave-grejen. Exakt alla har den. Alltså de måste nerfa det. Jag gillar Shockwave-grejen, men det är för många, eller hur? Kolla nu. Är ni med? Nej, jag skulle tagit han högst upp istället. Vänta. Nej!
Nej, så hoppar ner. Jo. Eller? Nej. What? Det var weird. Oh. Nej, jag kommer för långt bak. Okej, det går typ inte att göra så. Man behöver... Jag behöver typ ha low ground. Och sen ska jag göra det. Nu kommer de här. Kolla nu här. Surprise! Där har vi den. Där har vi det. Där. Fall damage. Ni ser. Än en gång bevisar jag vad skåpet ska stå. OP-kombon. Den är nu snart nerfad. Men jag hinner testa den nu innan nerfen. Det finns ju ingen som kan bli mer arg än att dö av något sånt här, eller? Det här från en arghetsskala att dö på så är detta lätt en 10 från 1 till 10, eller? Tänk er själva. Ni dör av fall damage av en Venom och en grenade launcher. Hur arg hade ni blivit? 10. Ja, precis. Det är det jag menar. Oj! Har vi han? Okej. Är det du som vill smaka på Venom-kombo, eller? Eller vi kan göra en sån här. Kevin the Cube-kombo. Nej, det gick inte. Fan. Oj, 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 oj. Den tar vi ju. Kolla, där har vi Carnage. Kolla nu, Carnage. Nej, jag måste bara döda. Nej, jag missar. Fan, missar han. Där är han. Så, nu kan ingen stoppa mig. Nu är mitt största hot dödat. Nice. Det gillar vi. Venom versus Carnage. Venom vinner. Oh, jävlar! Jag kommer ju döda dig. Det fattar du, va? Ha? Ja, jag missar. Han dör typ ändå. Achilles häl. Rakt i facet. Där har vi han. Ett svett. Ja, vi älskar Achilles häl. Har ni hört historien om Achilles häl, eller? De som har hört den. Nu, kolla nu här ska ni få se. Så, ha det gött. Vi ses. Yeet! Och sen för att göra den lite extra arga så kan man göra en take del. Fattar ni? Fattar ni att detta ska bli nerfat, eller? Eller ja, vi vet inte ens att detta kommer att bli nerfat. Men jag hoppas det. Så ska jag säga. Nu är det en mot en. Ska jag ta han också på fall damage? Han har granil launcher, så det är lite rip. Eller va? Vem skjuter han mot? Det är väl en mot en? Amen. Okej, vi drar ner igen. Vi drar ner. Det är här nere jag vill vara. Oj. Yeet! Nej, för fan, jag vill inte döda det än, okej? Okay? Jag vill inte döda det än. Jag vill inte döda det än, för jag vill döda dig på fall damage. Nej, hur missar jag det? Nej, jag måste vara döda på fall. Yeet! Okej, två vinster med denna kombon. Fall damage. Okej. Epic Games, if you see this, please unvault the spells or make the shockwave launcher less findable. Nerf the spells maybe, yeah. Nej,
Där har vi världens OP-kombo. Har inte funnits något OP-are sedan season, jag vet inte vad. Season Max. Okej, okay, och det var season X. Det rimmar. Se ni detta på YouTube, tumme upp videon, subscribe så ses vi. Peace out.